började vi dagen med lite bad och lite bråk och Svante. Tänk på. Idag är vi här med Dennis och Julia. Woo! För att Svante inte ska ta väskan så är man ju smart och hänger upp den på trädet. Ja, 1-0 till mig då. Ja. Men Julia, jag fick klipporna. Svante är inte så jävla nöjd. Han tycker inte om att bada, men det gör de här. Ja. Julia har dyksett, vet ni. Så hon kan många trick här i vattnet. Ja. Jag drunksett. Runksett. Har Dennis. Första dyken är. Ja. Bomben. Okej, bomben. La bomba. Woo! Dennis hoppar efter för att rädda henne och han missar. Oh, jag dör. Svante där, han har badat. Jag dog. Jag dog. Ja, vad säger du? Oj, vanligt dyk. Det var ju bra. Vi ska dyka ett vanligt dyk nu. Då är det viktigt att hålla armarna rakt. Ja. Och ta avstånd. Wow. Som en delfin. Nej. Nej. Jag fucking dör. Oh my god. Jag tror att de är där. Jag tror det. Så att det går så glasögon. If you got it on tape, you can get it on cash. Känner någonting? Och Dennis har ju riktig ryggtatuering där, ser ni? Det är fiskar i vattnet. Vad är det för botten då? Alge. Hur är det till känns då? Inte jätteäckligt, men ganska. Åh, vad piffar du. Drama. Svante! Kom och titta här! Svante, sök hjälp. Okej, kom igen nu. Glasögonen har hittat. Oh my god, det där är legendariskt. Julia, you're fucking back. Yeah. Alltså, har jag dyksat eller har jag dyksat? Du har en dyksat. Det här är ju flex för killen i taget. Ja. Alltså, jag badar inte. Jag badar inte i Sverige. Det är så jävla äckligt. Det är alger på botten, vad det nu är, men de lever. Det är jävla stenar och de växer. Eller nej, det gör de inte. Ja, men de är ju stora stenar, menar jag. Och där, vet du varför jag är rädd? För att svartet är varmt. Nej, vattnet är svart. Och om man simmar och så gör man så här med fötterna. Nej, och så kommer foten. Alltså, attention please. Nej, om benet virar in sig i de här gräsen. Och så kommer jag fastna med benet och sen kommer jag sjunka. Fastna hur? Så. Ja, men så sjunker till botten. Det är inte bra. Nej. Vi ska göra det där borta, men det är fint. Nej, gör det här nu. Jag gör här nu. Oj, oj, oj. Men av med tissarna. Av med tissarna. Jag ska bara ringa min kirurg. Ja, det var faktiskt inte så där jättekallt. Nej, exakt. Testa. Vad ska jag testa? Men det är halt. Nej, så jag vågar inget mer. Nu men... har jag badat! Ja! Årets första bad! Jävlar. Det var ju jättehala stenar. Det var ju skit. Det var som att stå på snar. Alltså jag bara står så här. Alltså, det var som att kolla på smör. Alltså vattnet var varmt och skönt. Min sko kommer ramla ner nu. Oj, Svante. Då måste du bara för att hämta den. Oh. Varför puttade inte vi ner den om vad? Men hur djupt är det då? Nej, det här är inte djupt. Det blir ju plötsligt djupt. Vi är bakom de här dom. Är det Alex eller Olga vi har här? Det känns det jättekallt. Det där är riktigt bra. Ja. Där borta, för där vet vi hur det är. Nej, men så är jag rädd. Jaha, du filmar. Nej, ta min väska Dennis! Oj, i panik i det här videoklippet. Issa. Jag kan backa. Jag puttar inte, jag står här. Okej, men vänta då. Jag står här. Det händer. Man, vad ni håller på, jag hatar er. Oj. Det blir ytterligare rumpa i nästa vlogg också. Du har verkligen så sjuk rumpa. Mm. Det är inte implantat. Jo. Nej. Nej, det är något på botten när jag vågar inte. Men ta där, är lugnt. Där är sand. Sand och sten bara. Jag tänker att jag ska li. Men varför är det så jävla äckligt? Alltså det är som att stoppa smör. Ja, det är alger liksom. Alger! Alltså jag tar... Ja, men hon kan tvätta det igen. Ja. Oj, Dennis! Nej. Bra, Svante! Svante!
Stopp. Nej. Nej. Aha, du, nej, Svante, nej. Lägg av. Du. Nej. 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 Oh. Det är på stenen. Det är på riktigt. Ja, jag sa ju att det gjorde ont. Oh, hur känns det? Åt helvete. Vi måste ringa Matilda. Jag måste linda runt det där. Alltså vet du vad, alltså, värsta som kan hända, man får typ så här bakterier och så kommer de börja äta ens kött. Jag tror inte att Julia har någon koll på hur sår funkar riktigt. Alltså, jo, det finns köttätande bakterier som heter MRSA. Julia, jag fick det en gång när jag var i USA. Och den var jättefarlig. Den var jättegullig. Hade jag varit i Sverige så hade jag, jag har faktiskt en kund som har fått såga av sig benet på grund av det. Men Julia, vad hittade man hemma hos dig då? Vad hittade vi hemma hos dig? Vi hittade mask hemma hos mig. Likmask? Nej! Alltså Svante hade ett ben. Ja, jag kom hem till henne hemdagen. Då var det precis någon minut innan Amelia skulle komma dit. Så hon bara, kan du hjälpa mig städa bla bla. Jag bara, Julia var för en massa likmaskar på golvet. Och hon började gråta och står i badrummet. Alltså det värsta var jag fick hela mitt liv. Så jag får dammsug igenom hela hennes lägenhet på likmask. Alltså jag skrek som ett spädbarn. För alltså jag hatar mask, jag tycker mask är så jävla äckligt. Och så tittar jag och så ser jag massa små vita maskar. Och jag bara, Dennis, vad är det här för mask? Han bara, likmask. Jag tror att han driver och han gör inte det. Det är en jävla maska, för då har Svante haft ett jävla tuggben från frysen till hemma. Och sen säger Dennis att det är en fluga som har flygit in. Och lagt ägg på det här tuggbenet. Och då blev det mask. Sen fick han dammsuga hela lägenheten och gå ut med soporna. Eller han gjorde det. Och det är jag så jävla tacksam. Hade han inte kommit hem med mig den dagen. Jag hade dött. Jag hade hoppat från balkongen. Som jag inte har. Stabilt. Det var så. Jag har snart min väska. Helvete. Mina kort kommer flyga. Och nycklar. Svante. Oj. Din bastard. Ja, 1-0 till mig då. Jag ser bara som man gör med hajar när man blir liten och så ska in i ögonen på dem. Nej, men gud. Ja, du tar ditt snus. Nej. Svante, loss. Bra. Nu har han smått vattenflaskan också. Men seriöst, vad fan är det här? Oj. Nej. Julia, det är 2-1. Jag har badat. Julia har absolut inte badat idag. Det räknas absolut inte. Jag har badat. Dennis! Nej! Jo! Du har knappt. Jag var i vattnet. Om du ramlade in. Du har inte badat. Jag har badat. Den här smala dalgången är en urgammal spricka i berget som inlandsisar gröpt ut under miljontals år. Idag är den hem för olika växter och djur som gillar den skuggiga marken under höga granar. Längst upp i dalen är det fint eko, pröva. Och jag läste en fin ko, jag bara wow. I want to see the cow. Då kör vi. Vad har de här? Ja. Om jag sätter min fitta på den. Nej men snälla. Alltså, här får vi inte förstöra något för naturreservat. Nej, men om vi hämtar handskar först då. Oj, kolla här. Wow. Nej, men vad vackert det är här. Ja. Nu kommer det spåra. Åh, herregud. Kolla. Oj. Och han är taggad. Och han siktar. Han vet precis. Nu är det fnatt. Ja. Okej. Men de menar att man ska upp här alltså. Oj, Svante är geggig nu. Oh. Hallå, tänk att det här har varit ett berg som har spruckit. Ja, det där är så sjukt. Vi går in i bergen. Ja. Vi är typ som i Mordor. Hobbits. Vi är på väg att förstöra Svante. Jag skojar bara. Happy midsummer. Hur många gånger har du spelat innan, Julia? Nej, men alltså 10 gånger minst. Jag tror 20-30. Ja, men otroligt många gånger. Blir du inte nöjd? Nej, men alltså otroligt. På olika platser också. Men det är ju världens vackraste man. Oj. Sammy Jakobsson. Sammy fuck you! Svante kan gå fort när han är okopplad. Hallå, är det finast den här? Den är överexponerad, Julia. Oj, ursäkta, du blev lite... Nej, du är blekt. Ja, vi går tillsammans här. Kom. Nej, så jag vill... Tillsammans. Jaha, han bara... Ja, men vi tänkte vi kan gå, för dit kommer vi bara bortåt mot rudan. Okay. Men hitåt om vi ska gå hemåt.
tror jag. Eller vi ja, vi kom ju därifrån så det låter rimligt att vi ska upp här. Det känns rimligt. Liksom. Ja. Men det är så vackert. Det är så otroligt vackert. Glad midsommar liksom. Men verkligen. Ja. Ja, Svante har käkat två block smush idag. Sushi höll jag på att säga. Sushi. Kom han där, bajsa snart. Så framåt Svante. Duktig. Här ska ingen passera. Och kolla det här trädet har lagt sig på marken. Visste ni att det träd som... Nej, det inte, har det lite ramla ner? För de kan ställa sig upp. Va? Kan det här ställa sig upp? Ja. Va? Nej men inte det här kanske, men stora träd som ligger ner. Men inte just det här. De kan så här, jag vet inte hur det var, när man läste så här. Det känns så här, som i årets logiskt, men alltså, de kan ställa sig upp helt plötsligt. Som en snopp? Ja. Helt plötsligt som snoppen. Så därför kan man alltid akta sig för att ligga en träd. Nej, rota. Men vadå, hur snabbt ställer de sig? Ja precis, de alltså träd som ligger med rötterna i. Alltså med rötterna i. Men kan de ställa sig på en sekund menar du att man ska akta sig? Nej, det är inte en rotvält där Julia. Nej, en vältrot. Ja, de drar sig väl upp i rötterna antar jag. Så att, du vet när träd är så här, så där typ. Det är en vältrot, eller heter det vältrot? Jag tror att du ska sitta i lite mer med jag tror att den ser, men den här ser ju fan trasig ut. Nästan i alla fall. Typ så ser det ut, men det är mer jo, det är typ som en grund så det, på trädet. Det som du satt på förut, det var ja. Det. Ja, vad heter det? Vältrot kanske. Jaha. Vältrot. Pizza, ja det är först. Alltså ser du vad stor den är? Den är så cool! Är det sjukt? Jag vet! Alltså den är som min överkropp typ. Jag är så glad. Jag har aldrig varit lyckligare i hela mitt liv. Men alltså... Julie, hur äter du en pizza i frågan? Så. Skopar man inte har. Är det... Så. Får man med allting. Och så ser lite köttigt ut. Hur är det Svante pizza? Alltså. Vi har intro nu. Vi har gjort ett intro en gång. Jag filmar. Varje gång hon bara, kan vi göra ett intro? Nu blir det 25 på Julia. Ej sponsrat. Ej sponsrat. Är det? Jo, det är det. Jaha. Blunda. Gott det luktar. Det var jag. Du bad mig för att hålla kameratid. Nu kanske man vill göra lite ögonbryn också. Blir det fint här. Ja, jag har ögonbryn i sig. Oj. Nej, men inte färga ögonbryn, bara fylla i tänker jag. Inte fick bort det med aceton. Men ska jag duscha efter liksom? Ja, men du måste gå några timmar. 6-8 timmar typ. 6-8 timmar? Inte, du får duscha imorgon. Men gud, mina lakan kommer alltså bruna. Nej, men den färgar inte av sig så mycket. Okej, för det gjorde den andra. Ja, den är okej. Åh, vad snyggt. Jag kollar, ja men titta. Vilket... Wow. Förstår du duscha för efter? Den är så... Vill du ha mer? Nej, det vill jag inte. Den är jättebra så här, tror jag. Vill du ha mer här? Nej, eller behöver jag höra hur fläckar? Ja men lite tycker jag. Ja, det är halsbandet fan.